Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på våran hardcore-värld, Softies. Hej Softies! Ja, hallå! Där man dör så dör man och då är spelet slut. Ja, jajamän. Det är hela poängen med hardcore. Ska vi gå igenom lite, Softies, hur den här serien funkar? Om du dör, ja, då börjar vi om. Då börjar vi om. Helt rätt. På en helt ny kula, en helt ny värld. Om jag dör, då börjar vi om. På en helt ny kula, på en helt ny värld. Det var rätt många människor i förra avsnittet, förra Softies avsnitt, som inte riktigt förstår detta. De såg på Softies avsnitt och tänkte så här: vänta nu, Softies är bara en level. Som ni ser så har jag 14 levelar på mig nu. Softies har bara en level. Vet ni vad, gott folk? Nu ska vi ta och lära er en sak här, för er som inte vet då. Men om man tar till exempel, låt oss ta den här Mending fiskespöt tillsammans med det här Unbreaking, behöver vi inte ta för det blir världens sämsta kombo. Vi kan ta... den här till exempel, ska vi ta något bra fiskespö? Har vi något bra fiskespö? Har jag slängt ut alla? Luck of the Sea 3 och Lure Sea. Lure 3. Om man till exempel tar de här två sakerna här och lägger in dem i en anvil. Bam! Bam! Då får man alltså... Vad händer där? Då sätter man ihop de här två och då får man ut ett fishing rod med alla de här på. Och kolla mina levlar nu. Hör och öppna. Kolla mina 14 levlar här nere. Vad hände där? Jag har bara 8 levlar kvar! Du måste ha dött! Jag måste ha dött! Jag måste ha börjat om! Så är det inte, gott folk! Så är det inte! Nej, så är det inte. Softies kom in i morse och så var han så här... Folk tror att jag fuskar! Och det är så sjukt att folk tror det här! Vi spelar ett spel och lägger upp det på YouTube. Vi kan göra precis vad vi vill. Men att fuska när man är 35 år, det är helt obefintligt, gott folk. Om jag dör i det här, låt oss dra en slash kill. Nej, det ska vi inte göra. Men om jag dör här, eller du dör, då börjar vi om på en helt ny serie. Så att jag är lite mer med det. Så folk trodde att du hade fuskat. Och det är bra att vi får ut detta nu. Det är bättre att de här aggressionerna mot själva fusksnacket försvinner nu. För att sluta bara. Ni blir... Och börja alla avsnitt med att gå in i statistiken. Softies blockar ju alla sådana som är otrevliga på hans kanal. Ja, så jag har inga koll. Gott folk, vi är ju faktiskt så att vi enchantar och vi håller på med den här anvilen även när vi inte spelar in. Det är inte så att vi går ut på några asstora utflykter när vi inte spelar in här på hardcore-världen. Eller går runt i grottor till exempel. Nej, det gör vi inte för att vi vill inte dö. Och jo, vi kan absolut jättegärna dö, men då vill vi ha det inspelat. Ja, då ska det vara on-cam. Ja. Finns det inget sätt man kan kolla på om man dött eller inte? Jo, i statistiken. Vart då? Det är en liten bit ner. Bara på statistics. Number of deaths. Står det där. Och på mig står det 0. Men va? Du som har dött? Folk säger ju att du har dött. Ja visst, det är jättekonstigt att det står 0. Ser du inte det? Där, number of death. 0. 0. Hör och häpna, jag har dött 0 gånger. Ja, så sjukt. Är det. Du. Ja. Vi ska ut på utflykt då. Det ska vi ha. Idag kan vara en sån dag, gott folk, som ni alla har väntat på. Att vi ska dö? Ja. Okej. Okay. Vi ska raida raiders, så står det. Jag vill ha infinity-båge på min båge. Jag vill ha power 4 och infinity vill jag. Jag vill inte ha en breaking för det suger. Mending. Jag vill inte ha mending för det suger. Men har du infinity till det? Jag har infinity. Jag vet det, men har du en infinity till mig? Ja, här. Dankeschön. Ah! Då kan vi droppa. Vi slänger den här. Ding dang, walla walla bing bang. Ding dang, walla walla bing bang. Okej. Tar vi den. Och kolla nu på mina levlar. Kolla på mina levlar nu. Ja. 6 levlar bara. Jag måste ha dött. Ja. Jag behöver. Nej, det är natten uppe. Ett par levlar extra. Ska vi ta med sängar då? Det kan vi göra för att de behöver inte stå här ändå. För att om man dör så behöver man inte spåna någonstans. För är man död så är man död! Ni behöver inte förklara varje gång vad hardcore är. Jo, uppenbarligen, gott folk! Just det, jag har en sån hiss. Varenda avsnitt jag lägger ut så förklarar jag vad hardcore är. Och folk säger så, du behöver inte... Jag måste ta med mig mat.
Behöver du inte förklara? Och någon sa sist och bara, oh my fucking god, du åt en sån här gryta i onödan när du inte behövde. Vi kan göra det många som helst. Det gör ingenting åt folk. Nej, det gör det faktiskt ingenting. Det gör faktiskt absolut ingenting. Åt du det för att du var hungrig? Ja. Jag tror det. Jag vet inte. Å ena sidan, andra sidan så skiter jag egentligen i vilket. Jag, ja, det spelar ju ingen roll. Det spelar ju ingen roll. Jag förstår inte varför det är så. Det blir sån tumult varje gång man gör någonting. Ja, det blir det. Tumult! Hur är det tost? Det är en youtuber. Ingen aning. Nej. Han har fan inte dött i hardcore. Så var det någon som sa någonting om det här. Du, just det. Jag har varit här inne och sått mera. Jag ser det. Du... Ja, ja, det har du. Ja. Det ser jag, verkligen. Ja. Det var ju bara här uppe, tror jag. Ja, det var två rader, tror jag. Ja, nej, tre tror jag det var. Var det bara en harvest och sen var det fullt? Nej, två harvests. Ja. Men det var någon som sa någonting om den här. Att vi inte skulle sätta den i kanten för att det var någonting med ljus. Jag kommer inte ihåg. Vi ska raida raiders idag åt folk och jag vet att de är åt detta hållet. Det vet du, ja. Jajamän, för jag var på utflykt en gång i ett avsnitt när du inte var med. Ja. Och hämtade en karta som jag inte kunde läsa. Folk blev så här, men vad? Hall, team, lär dig läsa kartan. Det är ju jättelätt. Kartan kvar? Nej, den slängde jag. Jag blev så förbannad att jag slängde ut den i vattnet. Vad ska jag karta? On cam, ja. Oj. Det brukar ju vara bra skit i dem. Ja, det brukar faktiskt vara det. Och jag tänkte att jag skulle leta upp den. Men sen blev jag så arg för att jag inte kunde läsa kartan så jag slängde den. Ja, det är okej. Okay. Jag kan... visa dig någon gång. Nej, alltså nu vet jag, för jag fick 200 kommentarer sen om hur man läser. Så att, okay. Det är det opposite håll tydligen. Så om pricken är uppe i vänstra hörnet så går jag ner i... Eller om pricken är nere i vänstra hörnet så går jag upp till högra hörnet och så visar jag sig. Då ska det gå nordöst. Ja. Ja. Exakt. Är det ju sådana här bra blommor? Ja, opsidaisy. Ja, opsidaisy. Här ute nu ser det ut som att det skulle kunna vara något. Jajamän, nu är det så här. Varför har jag dratt ner... Jag har dratt ner render distance till 8. Det var ju tråkigt. Jaha. Det är ju faktiskt här, för jag såg den lilla rackaren, men jag har ju aldrig raidat ett raid förut. Här borta är kobbel. Ja, det är vi som har satt ut för en Opsidaisy. Jaha, är det där? Det var där det spånade. Alltså de där raiders-gubbarna, de slutar ju aldrig att spåna. Det vet Nej, jag. Så jag får ju hoppas att vi kan ta dem. Och det det som, ja, det är, alltså, som sagt, de tar inte slut. Du, vet du vad jag kom på? Nej. Att jag har nästan inte med mig några block. Nej, jag har inte några heller. Nej, men vi löser detta. Men grejen är att det finns, jag tror du typ du får en, ja, typ en armborste eller någonting, kanske lite potatis eller något ligger i en låda. Ja, men du förstår inte vad jag försöker säga här. Jag har aldrig raidat en sån, så jag vill se hur det är och vad det är för någonting. Ja. Och folk vill se när vi gör lite spännande saker. Och jag tänker det finns ingenting mer spännande än att nästan eventuellt förhoppningsvis inte dö. Här är det den kommer lilla vi nog faktiskt bam, få göra i bam, nästa avsnitt också, om det blir ett till avsnitt. Det vet jag inte. Vadå då? Vi kanske dör. Ja, varför det? Det är för vi ska hålla på med raiders här och jag har värsta skräparmon. Jaha, du menar så. Men vad händer i nästa avsnitt? Ah! Vad händer i nästa avsnitt? Det får vi se då. Aha. Nej, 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 jag behöver pilar. Jag har inga, jag har bara en. Nej, skojar du eller? Men du hade ja, men jag sköt ju med fel pil för fonken. Jaha, nej, jag har döda bara döda han, så att jag får en pil av han. De droppar väl inte pilar? Nej, men jag sköt en pil i huvudet på honom, så att han har ju den någonstans uppenbarligen. Vi får se till så vi inte skjuter varandra här. Ja, gör inte det. Här ligger den pilen, wow. Har jag skjutit den? Nej. Nej, den har nog jag skjutit. Men skojar, då hade jag bara en. Då får du döda någon kyckling och så vidare. Kyckling! Det är bara grisar när jag behöver alla pilarna. Döda en kyckling och så vidare. Ja, ja fixa. Aj, fixa. Ja. Jag fattar vad du säger. Ja. Jag hör dig. Då behöver vi bara hitta grabble då. Ja. Grabble! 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 Hup! Hup! Det var ju dumt att jag sköt bort den enda pilen. Jag gjorde en neverending bow. Och sen sköt jag med den vanliga.
Ja, du hade en till med dig. Ja, jag hade ju en till med mig. Dum som jag, vet du. Ja, det var dumt. Förbannat så korkat det var. Vilken lång aggro range de har. Ja. Men du, vänta, är det kobbel borta på deras bas? Ja, jag menar grabble. Nej. Har du en fjäder eller? Jo. Ja, bra. Har du en kobbel, okay. Har du en gravel? Nej, jag hade en kyckling i ansiktet. Kan du hjälpa mig att leta efter en grabble? Ja, en liten vattenpöl här. Nej. Ja, jo, men jag letar. Finns det nere i... Här är massa gravel. Jaså? Tror jag. Det ser ut som det. Ja. Är det massa gravel? Jag kommer till... Vart är du? Det är på andra sidan, det där tornet. Andra sidan tornet? Mot... Ja. Mot berg. Ja. Ja. Det är en ravin här också. Hoppa inte ner. Det ska inte vara någon fara på taket. I got one. Got it. Hade du seriöst bara en pil med dig? Vem fan har en pil med sig? Den som har Infinity-båge. Ja, och jag hade uppenbarligen också bara en pil med mig, så jag ska inte säga någonting. Ja. Ah, men... Det är någon bakom mig. Stanna. Bakom här, vänster, höger, bakom här. Bakom dig, vänster. Hallå, och den där, hej. Den där har en chantad. Hallå, så. Den där vill jag inte bli skjuten av. Varför tror han att han är cool? Så, dead. Kom nu. Kom springandes. Ja. Nej, okej. Okay. Släpp dem bara så tar jag dem. Ja. Det var de som... Aj! Det var de långsammaste pilarna jag någonsin skadat, tror jag. Som han sköt mot mig där. Gick den långsamt? Ja, den gick långsamt. Så, nu har jag helt plötsligt 8 pilar. Vad tycker vi om det då? Nu ska jag äta Infinity. Här, nu snackar vi. Nu börjar jag... Det gör lite ont. The Golden Apple. Lite ont i mig. Ja, det gör det faktiskt. Men alltså, det spånar bara fler hela tiden. Ja, men låt oss ta den där kistan sen är vi klara med det här. Den är ju bam! Längst upp där inne. Bam! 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 Åh gud, de här är en chanter bågar. Ja, men det är bara ruscha in i princip. Ja, men... Aj! Han träffar mig. Men det kommer göra ont annars. Ja. Du bara snackar. Oj, du bara gnäller. Ja. Ja, det gör jag. Jag bygger mig upp. Oh yeah. Aha, jag tog trappan. Ja, jag byggde mig. Got him! Golot. Jag tar med mig allot för att, because why not? Dark logs, ja. Baby. Fråga coola gott folk. Varför är det bara sån här tråkig loot i ett sånt här... Ja, den är rätt tråkig. Ska vi hugga ner deras hus när den håller på? Nej. Jo, bara för att jävlas. Jag har en halvtrasig järnyxa. Kan vi inte bara hugga ner deras hus bara för att jävlas med dem? Det kommer ta mig 3 veckor att få ner det här. Just det, för du har ju bara Gud, vad många. Du har ju bara järnsaker. Ja. Du måste ju ha dött. Ja, för jag hade ju inte diamant innan heller. Nej, det hade du faktiskt inte. Nu skjuter de på kusserna, ser du det? Ja, men de är på mig. Got him. Står du och snipar där uppe? Ja. Han träffade mig. Jaha, jag tror du ramlade ner. Nej, men gud, sorry. Han droppade en airbow. Crossbow. En airbow? Du kommer ramla ner. Det kommer ett helt gäng upp här nu. De kommer inte upp här nu, för jag har stängt ut dem. Jaha, du har blockat. Jajamän. Ja, det är ju några här som är efter mig lite. Jag hugger bort deras staket här. Skittaskigt. Ja, det är det. Du vill bara förstöra. Ja, men jag vill förstöra för dem, för att de är inget annat än taskiga. Nej, åh nej. Det är ju faktiskt sant. De är inte så snälla direkt. De är inte det. Hoppla. Ja, men kan de ta slut någon gång? Jag är ju långt bort. Har de aggro på mig för? Jag vet inte, jag ska sticka. Står den bland hästarna där och kikar? Ah! Vart kom du ifrån? Han spånar väl där inne? Nej, han bara dök upp från ingenstans. Han har en aslång crossbow också. Var den lång? Ja visst, han petade upp den anser på mig. Finns det olika längder på dem? Nej, tror jag visst. Nej, tror inte jag heller. Det är bara jag som överdriver. Jag skjuter det en gång. Så. Bling! Ding. Slänger kycklingen. Gör det. Det är fortfarande en hel drös kvar. Du, det är ett litet tält här. Jag tror det blev en sån där raid-gubbe med banner där nu. Projektil arrow. Han, men den kan vi få emerald av väl? Hallå du.
De går bara förbi mig. De skiter i mig. De är skitirriterade på mig. Var tog jag vägen då? Jag kan skjuta. Över kullen här, lilla kullen. Ska bara ta med de här bändrarna så vi kan visa på att vi har varit här. Ja, just det. Så. Han var här. Han kan ju få en emerald av, tror jag. Han tror han dispånar. Who's the pillager now, boy? Det fick du också han. Var det för att du sköt med crossbow? Ja. Ja. Du med, du får köra. Ska vi ja, just det. Vi kanske ska gå lite ifrån dem och sova. Det är kanske trevligast. Jag är värsta Matrix. Ja, vart är det då? Är på fältet. Ja. Ligger jag och sover, vet du. I'm on my way. Jag behöver inte den här pilbågen kommer på. Oj. För jag har en jag har en säng. Mm-hmm. Okej. Okay. Ja, nej, men du har skjutit bort din pil nu. Nej, jag eller? Gjorde 8 pilar. Så nu har jag 7 kvar. Plus att den var uppspänd redan. Jag sa den. Ja, vet du vad vi måste göra innan vi sticker? Nej. Vi måste ta bort det här dörtet för att det blir väldigt fult. Ja, det där var inte så fint. Nej, det var inte så fint faktiskt. Jag gillar de där gubbarna där. Deras fågelskrämmer. Vilka gubbar? Fågelskrämmerna. Aj! Ja, du menar de gubbarna. Gubbene. Gubbene menar du? Du menar gubbene. Nu ska jag se om jag kan låta bli och äta på vägen hem så kan man äta soppa hemma istället för att slösa guldäpplen. Svar ja! Jag går bort lite ifrån dem där. Sup! Svar ja. Åh jäklar, du är 10 pers bakom mig. Aj, man, jag kommer. Jag springer lite så kanske de tappar aggro. Du, det är rätt många bakom dig. Ja, det är det. De tappar inte aggro. Nej, det här var ju ingen fara alls. Aj! Nu spänner de här. Jag hör att de drar i den. Det är spännande. Så fort man skjuter en, då bara tvärvänder de. Hopp! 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 Nej! De är inte så snabba, det kan vi i alla fall komma överens om. Ja, nej, det är de inte. Men de har väldigt long range, tycker jag. De drar inte så snabbt. Nej. Vilket kaosigt avsnitt det här blev helt plötsligt. Ja, det blev väldigt kaosigt. Så gott folk, till alla er som har sagt att vi ska raida Pillager-byn. Nu är den färdigraidad och klar. Och det fanns absolut ingenting vettigt i den lilla stugan whatsoever. Man kan ju göra en Pillager-farm. Där man, eftersom de fortsätter spåna där. Så då kan man ju göra en emeraldfarm, eller hur? Ja, det kan man göra. Men det är lite så här nästan häxfarmstorlek på projektet. Ja. Det borde vi göra på våran vanliga värld. Ja, inte här. Nej, inte här. Man blir ju konstant skjuten när man håller på med det. Det är faktiskt sant. Kill 2 phantoms with a piercing arrow. With a piercing arrow. Ja, 2 birds, 1 arrow. Så man ska döda. Ja. 2 stycken phantoms. Du får piercing på armborsten. På raken. Svar ja. Jag är inne och läser i ett advancements här. Ja. Success for a trade with a villager. Vi har inte hittat några villager, va? Det tror jag inte. Det är rätt sjukt ändå. Undrar om vad heter det, Wandering Trader räknas. Tydligen inte. Tydligen vet vi inte det, för vi har inte tradat den. Jag tänkte säga det. Slog väl ihjäl bara. Ja, det gjorde du. Vart, vet du vart vi bor? Ja. Eller springer du bara? Ja. För jag bara drog åt något håll. Ja. Jag vet inte. Jaha, jag följde efter dig. Jaha, jag bara sprang. Vi springer tillbaks. Men nu kan vi i alla fall konstatera att det blir ett avsnitt till. Här, där borta. Titta. Där borta är den. Tjosan. Då kommer det bli rätt så otrevligt i nästa avsnitt, tror jag. På din kanal? Ja, visst. Ja. Imorgon. På din kanal? Ja. Där du inte har dött i hardcore. Precis. Ja. I den serien. Ja, just det. Så kanske vi gör det då, det vet jag inte. Jajamän. Det kommer finnas risk kvart i alla fall. Så mycket vet jag. Jag parkourar här på träna. Ja, jag hörde det där när dina knän gick av. Ja, grejen är att de gick inte av, men det låter så. Jag vet inte varför det låter som att... Du har fedderfalling. Ja. Har jag det? Ja. Jag har också det. Ja. Det har du faktiskt. Jag tror jag gav den bok.
En fyra. Det är möjligt. Det kan vara bra så att man inte dör. Ja, det är så onödigt att ta fall damage tycker jag. När det finns vart så är vi nu? Oj. I don't know. Här är vi ens på väg åt rätt håll. Där bor vi! Vart? Nice. Vart gick du? Ner, här. Jaha, där. Du hör mig. Bor vi här? Du hör mig. Hör mig, Lars-Olof. Vad nära vi var. Hör mig, se mig. Vet att jag finns. Nu kan jag äta soppa i alla fall, för nu är jag hungrig. Soup! Soup, är du hungrig? Så! Välkommen in. Oop. Tack! Välkommen ut. Den här trappan är lagom ful faktiskt. Ja, nu använder inte vi trappan så mycket. Det är därför vi har gjort en sån... I ruinen här bort. Det här ruinen kan vara något av det bästa jag gjort. Vart? Har du snott alla skålarna? Ja. Har du de har du på dig. Jag tog bara tre. Det var bara tre kvar. Ja. Det var bara... Det är ju... Jag gör nya. Det är lugnt. Ja. It's cool. Jag vill äta soppa. Det här måste vi fortsätta med också. Vadå? Vart är du? Hugga ut här vid farmen så att man kan så att det blir normalt här borta. Jag hugger ut vid farmen här borta så att man ska kunna sätta en mur runt hela skiten. Jag, gör en... jag kommer och tittar. Jamen. Jag vet inte vad du menar. Jag håller ju på och hugger ut här. Så att man ska kunna sätta en mur. Så att man ska kunna fortsätta med den här muren runt här. Runt hela farmen så att det inte ska kunna... Där borta är du. Så att det inte ska kunna gå in och creepers och skit här. Ja, det är väl våra största fiender tror jag. Creeparian. Eftersom man typ tvärdör av en. Ja, om den står väldigt, väldigt nära så. Ja. Om den står väldigt nära. Det är folk som har sagt att vi ska göra sköldar och skit också. Men det är... Nej. Inte sköldar. Nej. Dör man så dör man. Dör man så dör man. Jag vill inte hålla på och fjanta runt med en sköld för det. Det är sant. Det är väldigt sant. Jag skulle vilja att det här växte upp. För jag vill harvesta det här en gång och titta på det. Du vet den? Ja. Ja, det vet du. Det vet jag. Du kan ju harvesta den då om du vill. Ja. Men du, fast... det var någon som sa så här. Varför ska ni göra dispensers när ni kan göra trapdoors? Va? Trapdoors. Man sätter ut trapdoors på raken och så sätter man vatten bakom och så öppnar man upp dem och så rinner igenom. Funkar det? Det vet jag inte. Det var någon som skrev det och jag tänkte att det kanske funkar nu när det här med vatten... Då ska jag testa det prompt här faktiskt. Waterlogged shitset, vet du. Och om det funkar så är det väldigt smart. Ja. För det har ju inte funkat förut, kan jag inte erinra mig i alla fall. Nej. Då testar vi här. Ja. Nej. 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 Det funkade inte. Nej. Men, Ja, vet du det? Ja, då vet jag inte vad han menade. Men jag tror att det var så han menade. Ja, nej då. Det går inte åt något håll alltså? Nej. Inte på sidan heller? Om jag sätter en... Så. Ja. Men nej. Om du sätter den uppåt... Nej, fan det går inte. Nej. Det gör det inte. Det går inte, gott folk. Det var ett bra förslag, men det går ju inte. Här har du en boll. Ja, jag gjorde. Ah. Jag har ätit. Är mätt. Du har ätit. Jag borde också äta. Jag är inte mätt. Du är inte mätt? Nej, inte än. Men då kan du ju passa på att äta soppa. Jajamän, fast jag är inte hungrig heller, kan jag säga. Nej. Det var det jag menade. Jag är inte hungrig, men jag saknar liv. Ja. Made no sense, men det är så det är i alla fall. Hur mycket ska du gräva ut? Ja, så här mycket ungefär. Så här, för då kan man sätta... Och så bara hela vägen? Jajamän. Då blir du en mur här. Ja. Och då kan man göra pixelart här. Här kan man göra pixelart då. Ja. Nu har du förstört det här. Som du har huggit ur där, det där är du huggit ur. Har jag huggit ur detta? Ja, det har inte jag gjort. Har jag ingen minne av, men okej. Nej. För det har inte jag gjort. Okay. Jag har inte huggit någonting. Jag gjorde det förmodligen nu nyss. Ja, eftersom det låg stenar där så antar jag att du gjorde det nyss. Så, kan man göra pixelart här på den här väggen sen? Kan man göra en stor höbal. Jamen! Så! Den där lilla flärpen uppe på där, den ska väl bort? Flärpen uppe på? Jordflärpen där.
Ja. Den här? Ja. Men den var inte så fin. Nej, den ska bort. Be gone with you. Det var rätt högt här. Jajamän, vi håller på att skydda oss själva mot... Jag tänker ifall det kommer något skrätt och står här uppe och sniprar eller en sån raid eller. Men något. Du, vi skulle kunna sätta en mur där uppe också helt ärligt talat. Så att de inte kommer in där typ. Ja, så att de inte kommer fram till kanten precis. Typ. Vad säger som där? Bärbuskar. Bärbuskar kan vi ha. Vi kan se hela skiten där uppe kan vara fullt av bärbuskar. Ja, hela kullen. Branden. Ja, visst. Ja, för det räcker med ett lager. Jajamän. De går ju inte in i buskar. Så, jag vill inte ha det så nära för jag vill inte att de ska kunna råka springa snabbt över liksom. Och ramla över i alla fall. Exakt. Mm. Det är ju min största mardröm. Ja, så är det då? Ah. Jag trodde det var hajar. Ja, det är det faktiskt. Det är min största skräck. Visste jag. Ja, det visste du faktiskt. Så, din största skräck är grönsaker. Grönsaker. Broccoli. Broccoli äter jag. Vänta, jag har den. Ja. Jag har den. Grillad mat. Ja, grillad brysselkål. Det är ingenting jag skulle vilja ha. Det som är så gott. Det luktar ju vansinnigt illa. Fjärt. Ja, precis. Jag skojar inte ens heller. Men det gör det. Men det är jäkla gott alltså. Ja. Brysselkål. Tja, la, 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 la. Jag kan ju komma på ett par saker som luktar godare och smakar godare. Jag med, faktiskt. Det kan jag med. Lax och nudlar. Åh, lax och nudlar! Nej! Slut! Ska vi ha dubbla? Vi har dubbla här. Jajamän! Dubbla murar. Because why not? Ja, men... Eller hur menar du, dubbla murar? Du har gjort två stycken här. Vadå? Här. Kom här bakom. Kom här. Det där var inte meningen. Nej. Okej. Okay. Det var lite coolt med labyrint dock, men okej. Okay. Ja, lite irriterande kanske också. Det också. Så, nu är hela skiten inbakad i en mur. Ja. Very GG, gott folk. Dubbel raid, tänkte säga dubbelnugge. Dubbelmur och raid på en och samma dag. Vi måste lysa upp här också väldigt noggrant sen överallt. Så att vi kan öppna upp in här. För jag vågar inte öppna upp in här innan vi har lyst upp. Nej, kom. Nej, det är dumt. Gott folk, det var dagens avsnitt där vi fick raidat lite. Och som ni såg nu så var det bara skit i den kistan. Konstigt nog med tanke på hur många de är och hur svåra de faktiskt är. Det är liksom egentligen inte ens värt att gå dit. På Nej, något sätt. Det är det inte. Nej, det är det inte. Nej. Gott folk, glöm inte att lämna fet tumme upp. Kommentera, prenumerera och kom ihåg nu, dör vi i den här serien, då börjar vi om. Det är det som är hela poängen med hardcore. Ja, det är det. Ha det gött! Hej då! Hej då!